Kör. Du har raggarkläm. Oh shit, vad har du för produkter? Vi kan prata om det på efterfesten. Vi pratar om det här, ska vi visa. Har några tips? Har du några? Ja, jag har några cykeltips. Jag är så snygg så jag glömde bort vad jag skulle fråga. Men, ja. Hur känns det? Det känns helt grymt. Det är bara helt konstig flummig känsla, svårt att beskriva. Jag sa det när jag ställde mig på scen andra gången, så kändes det som att hela jävla glöm. Eller Skandinavien var full av kärlek. Ja, jag glömde. Ja. Gjorde du att du kände, var det någon gång du stod på scen och kände att nu har jag det? Ja. Jag känner det hela tiden faktiskt. Att fan, det känns bra. Fan vad kul. Ja. Kommer du ta det finalen? Jag tror det låter som jag hoppas. Syns på efterfesten. Jag vet, ta hand om det. Ja, detsamma. Tack så mycket.